Det hade du, eller hur? Jag tänkte inte ens på den, jag tänkte på den andra. Jag sa det till dig. Fan, vad menar han? Jag tänkte på den andra. Jag ser ju ditt knä på morgonen. Ja. Du ser hela grejen. Sergio, se till Daniel och filma där. Yeah.